Hej! Det har blivit dags för terminens första projekt som jag valt att kalla Vi skapar masker med undertiteln Bakom masken, framför världen. Masker har ju alltid spelat stor betydelse för oss människor. Vi har historiska masker och vi har religiösa masker. Här ser vi en guldmask från det antika Mykene. Och här är en medeltida läkare under pesten, då man bar särskilda masker när man arbetade. Gustav III:s mördare på maskeradbalen, han bar också mask. Den ser vi här. Inom religionen spelar masker stor betydelse. Här har vi muslimsk niqab. Och afrikanska masker som är ett sätt att komma i kontakt med andevärlden. Även inom kristendomen används masker, som här i Spanien. Det finns teatermasker och teatermaskernas syfte är att förstärka karaktärer och förstärka känslor. Sen finns det ju skräckmasker. Såklart, det är vanligt inom flera olika skräckfilmer. Här ser vi Jason och Michael Myers. Populärkulturella masker finns det många av. Här har vi fribrottarmasker från Mexiko. Och här har vi hårdrocksgruppen Slipknot som bär masker på sina konserter. Justin Bieber blev känd när han la ut, eller blev känd för det här kortet han la ut på Instagram där han bar en mask. Och superhjältar förknippar vi såklart med masker och förklädnader av olika slag. Makeup kan ju också vara en mask, ett sätt att ändra sitt utseende och se ut på ett annat sätt. Det finns politiska masker. Här ser vi en kravallpolis och en demonstrant med en egen tillverkad gasmask. Här har vi demonstrant i Spanien som har den vid det här laget mycket kända Anonymous-masken. Och för ett antal år sedan i Mexiko blev subkommendant Marcos, en gerillaledare, känd för att alltid visa sig i mask. Och uppgiften ni ska göra är följande. Du ska skapa en mask med hjälp av en ballong och papier-maché. Din mask ska förmedla en tanke, ett budskap eller en känsla. Med hjälp av din iPad ska du föra in din mask i digitala sammanhang, som en film, foto eller annan bildbehandling. Du ska skriva en utförlig redovisning när arbetet är avslutat. Ditt arbete kommer bedömas efter följande kriterier. Hur välgjord din mask är. Hur utförligt du dokumenterat och resonerat kring ditt arbete. Om du gör kopplingar till historisk och nutida konst samt aktuella samhällsfrågor. Hur genomtänkt och kreativt du placerat in din mask i nya digitala sammanhang. Hur väl du tolkar och förstår andras konstverk och konstnärliga uttryck. Lycka till med arbetet! Tack ska ni ha!